Ja, i denna filmen ska vi ta och titta lite grann på hur våra talsystem är uppbyggt. Det talsystemet som vi använder oss av, det kallas ju för det decimala talsystemet. Det finns ju olika talsystem, till exempel det binära talsystemet som vi kommer att titta på lite senare. Men det decimala talsystemet, använder 10 bas, alltså vi har potenser med basen 10. Så om vi till exempel har talet 4936, jag tar ett heltal först, då kallas ju den här siffran kallas ju för entalsiffra, tiotalsiffra, hundratalsiffra och tusentalsiffra. Och det här kallas entalsiffra för det är byggt på basen 10, alltså 10 upphöjt till 0. Vi har 6 stycken 10 upphöjt till 0, för 10 upphöjt till 0 är ju 1. Vi har 6 stycken ental. Vi har 3 stycken tiotal. Här har vi 10 upphöjt till 0, här har vi 10 upphöjt till 1, här har vi 10 upphöjt till 2, 10 upphöjt till 2 är 100. Vi har 9 stycken. Hundratal. Och vi har 4 stycken tusental. Det betyder att det här talet 4936 kan vi skriva på vad man kallar för utvecklad form. Vi kan skriva det som 4 gånger 1000 plus 9 gånger 100 plus 3 gånger 10 plus 6 gånger 1. Det här kallas för utvecklad form. Och på samma sätt funkar det om man har decimaler. Vi kan ju ta 35,345 till exempel. Där har vi entalsiffran, tiotalsiffran, tiondelsiffran, hundradelsiffran och tusendelsiffran. Så där har vi 3 gånger 10 upphöjt till 1, 5 gånger 10 upphöjt till 0, 0. 1, 0, det blir 10 upphöjt till minus 1 här alltså. 3 gånger 10 upphöjt till minus 1. 10 upphöjt till minus 1, det är ju 0,1, eller en tiondel. 4 gånger 10 upphöjt till minus 2 och 5 gånger 10 upphöjt till minus 3. Alltså 5 tusendelar, 4 hundradelar, 3 tiondelar, 5 ental och 3 tiotal. Så vårt decimala talsystem är uppbyggt på tal med basen 10. Och har man basen 10 så har vi siffrorna 0 till 9. Då kan vi ha 0, till exempel 0 gånger 10 upphöjt till 1, 1 gånger 10 upphöjt till 1, 2 gånger 10 upphöjt till 1, upp till 9 gånger 10 upphöjt till 1. I nästa steg så får man då 10 gånger 10 upphöjt till 1. Och det är ju samma som 1 gånger 10 upphöjt till 2. Då börjar man om där. Så man, från 0 till 9 gånger 10 upphöjt till 1. Sen kommer man då börja om på 1 gånger 10 upphöjt till 2, eller 0 gånger 10 upphöjt till 2 om man har det. 0 till 9 gånger 10 upphöjt till 2. Så siffrorna 0 till 9 har vi och vi använder 10 basen. Skriver man ett tal på vad man kallar för decimalform då. Så är det så att alla bråk kan skrivas i decimalform.
Och tittar vi på bråket 2 femtedelar till exempel, så är det 0,4. Och slår vi 2 genom 5 på räknaren. 2 genom 5 på räknaren, så får vi 0,4. Jag skriver inte ut nollan först. Har vi till exempel en fjärdedel, då får vi 0,25. Här har vi en decimal, här har vi två decimaler. Och tar vi en åttondel, så får vi 0,125. Då har vi tre decimaler. Och de här talet slutar ju efter första decimalen. Och det här talet slutar ju efter två decimaler. Och likadant det här efter tre decimaler. Då säger man att de här bråken, när man skriver dem i decimalform, så har de en ändlig decimalutveckling. Och har de en ändlig decimalutveckling, då är det här exakt samma sak som det här. Så om man skriver det som ett decimaltal eller man skriver det som ett bråktal spelar ingen roll. Däremot om man tittar på talet eller bråket en tredjedel. Slår vi en tredjedel eller 1 genom 3 här. Då får vi ju, ja nu skriver den ett antal 3 här, men det här kommer vi fortsätta med 3 oändligt. Och likadant så om vi tar en sjättedel så kommer vi få 0,16666. Och slår vi det på räknaren så kommer den att skriva en sjua sist där. Den kommer att avrunda sista siffran. Det här kallar man då för en oändlig decimalutveckling. Och det är inte exakt. Alltså 0,33 är inte samma sak som en tredjedel. Det är ungefär samma sak som en tredjedel, men det är inte samma som en tredjedel. Så ska man svara exakt, då måste man svara med en tredjedel där. Sen har vi något som kallas för periodisk decimalutveckling. Och det är till exempel 9 elftedelar. Slår vi 9 elftedelar, så ser ni att då får vi 0,8181881881. Och då får man se att man får tillbaka samma siffror hela tiden här. Då kallas det att man har perioden 81 här. Nu ska vi ta och titta lite grann på hur, för tittar man på denna så ser vi att vi har fått en avrundning sist här. Och då ska vi kolla också på hur man tänker när man ska avrunda ett tal. Säg till exempel att vi har det här talet 9 elftedelar. 9 elftedelar, vi får 0,8181. Istället för att skriva så här så kan vi avrunda till ett visst antal decimaler och säga att vi vill avrunda till 2 decimaler. Ja, hur tänker man då? Jo, då gör man så att man
Om jag ska avrunda till två decimaler, då tittar jag på tredje decimalen. En, två. Då tittar jag på den decimalen där. Och om den decimalen är 0 till 4, då behåller jag den andra decimalen. Om den siffran är 5 till 9, då höjer jag den andra decimalen. Så jag tittar, ska jag avrunda till två decimaler, då tittar jag bara på den tredje decimalen. Ingenting annat. De där stryker vi. Titta bara på tredje decimalen. I detta fallet är det en 8, vilket betyder att jag ska höja den andra decimalen. Så ska vi avrunda detta, så blir det 0,82. Då har jag avrundat till två decimaler. Ska jag avrunda till tre decimaler? Jag ska avrunda till tre decimaler. Då får jag titta på den fjärde decimalen. Då kollar jag på 1, 2, 3. Fjärde decimalen. Det är en 1. Vilket betyder att jag behåller den tredje decimalen. 0,818. Så där funkar avrundningen.